Hej och välkomna till Spelsnack, nu på Loading. Och idag är vi jag, Johan, vi är Robin, yeah! Jimmy, hallå, och Emma. Hallå! Emma, det stammis. Idag ska vi alltså börja med att prata om alla de där spelen som ligger på hyllan och aldrig blir spelade. Där pinsamma högen. Pinsamma högen. Ja, jag har inget sånt. Nej, jag har inget pinsamma hög. Det här är som att vara politiskt korrekt i liksom tv-spelskultur. Jag spelar alla spel. Mm. Ah, du bara har 13 spel som är mina hemma. Jag har alla spel minst 3 gånger. Minst 3 gånger. På alla svårighetsgrader. Jag har spelat alla mina 250 spel i mitt Steam-bibliotek, jag lovar. Jajamän. I promise. Det första jag gör på Steam-rean är att jag köper hem. Och jag köper inte ett enda spel förrän jag har spelat klart det. Mm. En in, en ut. Kände ni också med den? Jämt djupt ska det gå. Oh, gud. Det går inte att fortsätta efter det här. Det är klart det går. Kom igen nu. Nej. Nej, men det är ju ett samhällsproblem. Ja. Nya folksjukdomen. Vi måste få något politiskt uppstyrande i det här. Ja, ah, det är nog bara Sverigedemokraterna som löser det här. Ja. Men de kör ju på samma grej, eller? En in, en ut. Nej, det måste gå jämnt ut. Åh gud, förlåt. Nu förstör det. Det är genialiskt. En in, två ut. Åh, herregud. Men finns det egentligen politisk korrekthet inom spel? Gör allt klart att göra det. Ja. Att 100% är det typ. Inte direkt i spelskapande. Nej. Kan man inte säga att det är politiska korrektheten. Nej, men jag menar inte att det är politiskt korrekt. Jag menar, finns det liksom en standard som man som såklart hardcore-spelare eller spelare så här, liksom, ska förhålla sig till? Alltså, Johan, hackar du just nu? Nej, jag hickade. Ja, okej, du hickade. Jag var i den hackningen. Hacka och hicka, liksom. Det är det analoga felet. Ja, det är AFK, va? Analoga versionen av en hack. Det är en hick. Hick och hack. Åh, gud. Alltså, det har spårat. En påse mjöl. Ett kilo mjöl. Fy fan. Ja, okay. Nej, politisk korrekthet inom spel. Men förut så hette det väl power player. Ja, power player. Jag har också hört det. Core player och power player. Och... Power player, det är så här, maxa någonting till absolut, absolut. Det var väl sånt som fanns när typ Wii kom och det var ju där man började prata om hardcore gamers då, när Wii kom. Det var så här, vi ska inte sitta och vifta på Wiimote. Utan power player, det är nog typ, ja men... Ja, jag klarar Mega Man med händerna bakbundna med ett liv. Nej, men alltså just det, att klara typ. Allt. Ja, men klara precis allt. 100%. Ja, det kommer jag ihåg när vi var små, Robin. Ja, precis. Då när jag ungefär släder en 5 centimeter. På tal på det, ordet att varva ett spel, hur uppfattar ni det? Klara ut det en gång, vilken svårighetsgrad som helst. Nej, varva är att man kör 2 gånger. Enligt vissa, ja. Men alla jag känner någonsin har alltid haft det som att de klarar ett spel en gång. Ja. Okay. Men vissa är liksom, nej, alltså, det är två gånger. Annars så varvar man det ju inte. Den egentligen termen att säga varva är ju det att man kör om någon 2 gånger, så att säga. Ja, fast alltså, på sätt och vis. Att man kör om den en gång. Okay, jag du börjar ju bredvid en person. Sen kör du om den. Ja, men precis. Men säg att du kör ett litet rallylopp. Och du börjar sist. Och Mario Kart till exempel. Och så kör du om allihopa. Och då har du ju inte varvat dem. Förrän du har kört ett varv extra än vad de har gjort. Och kör om dem. Nej, du behöver inte köra ett varv extra. Utan det räcker bara med att ni inte är på samma varv längre. Ja, precis. Men, men, alltså,
alltså som jag har tänkt, det är liksom det att du, när du har varvat ett spel, när du kommer tillbaks där vart du börjar, alltså du är i starten igen, då har du gjort ett varv. Ja, precis. Det är så jag har tänkt det i speltermer, men det är inte så här typ, ja, biltermer, så är det liksom. Fast det funkar ändå liksom, för att säga att du startar först i ett race och du varvar ändå, har du bara åkt förbi honom en gång ändå. Ja, precis, precis. Ja. Men du kan ju inte varva någon förrän du ligger på olika lopp och dessutom kör om den personen som ligger ett lopp bakom dig. Fast du kan ju ändå, så att du blir ändå likadan. När du har klarat ut ett spel så ska du ju börja på nästa varv och då har du ändå varvat det. Så då är du fortfarande på olika lopp. Så att i stort sett, jag klarar ut ett spel och trycker på start new game, då har jag varvat det. Då har man varvat ett spel. Men annars så är det jävla mig ingen varvning. Då är det haren och sköldpaddan. Men det betyder ju att om man verkligen varvar ett spel enligt gissar då, om man klarar det en extra gång, då har man nästan varvat två gånger då. Omvarvning. Min hjärna börjar relapse. Har man varvat något två gånger om man klarar ut det två gånger? Ja, det. Nej. Nu börjar det här. Oh. Man klarar det tre gånger. Nu är du tyst. Om man du. I'm going to kill you. Men om man varvar, om man har spelat det en gång och alla andra har också spelat det en gång och sen så säger man att man spelar igen, då har man ju varvat det en gång. Förstår ni? Man har spelat det två gånger, då har man varvat det. Ja, precis. Men jag skulle säga att jag har varvat spelet två gånger då. Så du säger att när du har klarat ett spel, då har du varvat yes, det? Yes, det är så jag alltid har sagt det. Det är så alla... Men jag förstår varför man säger på ett annat sätt. Jag har aldrig hört att man gör det, men jag förstår varför man säger att man måste spela igenom ett spel två gånger för att varva det. För att det är så den termen egentligen används. Men den här termen är ju jäkligt exklusiv för spel också. Det är inte som att man säger att man går och varvar ett paket mjölk liksom, när man går och köper det. Nej, men man kan gå och varva. Nej, då är det varva. Jävla skit. Eller man ser film liksom. Ja, men jag varvar den här filmen 30 gånger. Liksom. The same. Men det är väl det att spel anses vara en prestation som ett lopp. Ja, precis. Ja, för det säger kanske. Man ju löpar i lopp liksom och sådana grejer. Fast om man säger så här då, okej, om jag har varvat spelet en gång, då alltså jag då klarar ut det två gånger enligt din uppfattning. Vänta nu, säg det igen. Om jag har klarat ett spel två gånger, då har jag varvat spelet en gång, eller? Åh gud. Ja, men det stämmer. Precis, då har du varvat det, ja. Ja, men, precis. Och, sen, och om jag klarar det tre gånger, då har jag varvat det två gånger. Ja. Aha. Makes no sense. Alltså rent termmässigt så makes det more sense of that, så att säga. Nej, jag vet inte, eftersom det går ju att förklara på något sätt. Men jag vet att tidigare, innan, för jag och Jimmy i alla fall har hängt på en sida som heter Spelstil innan det är allt möjligt böst som Nintendo-forumet och grejer. Och där vet jag att vi har haft den diskussionen uppe. Ja. Där det var liksom ganska eldigt. Den brukar komma upp liksom ungefär här en gång per år, speciellt precis som heter det lussebull eller lussekatt. Eller ostkrokar eller ostbågar. Ostbågar heter det ju. Eller ett flak eller en... Vad fan heter det? En platta öl. Jaha, men det är ju bara två synonymer. Jo, men det blir liksom eldigt så här liksom. Man säger så här. Okej, nu ska vi ta den ultimata här. Heter det mulla eller heter det mula? Det där är ganska intressant för att i våran kommun, så jag bor i Tomms kommun, där säger man mulla. Det säger man mulla. Medans om man flyttar sig liksom en kommun åt något håll, upp eller ner längs kusten, så blir det helt plötsligt mula. Jag tror vi sa båda i min skola. Min första skola sa vi mulla och den andra skolan jag gick i så var det mula. Så jag har sagt båda också. Jag tror du är helt förvirrad nu? Nej, jag tror jag skulle säga mula idag och inte mulla. För mulla låter så ful. Ja, men den mer korrekta är ju egentligen mula för att man gör något på en mula liksom. Mm. Just de där bokstäverna U, L, L, A i följd funkar aldrig bra i ett ord. Alltså. I wonder why. Men det gick ändå så långt i min första skola, du vet, där man sa mulla, så att när Mulan kom ut på bio så sa vår lärare Mullan. Ja, just det. Ja. Det känner jag ändå att vissa sa faktiskt. Precis. Men det är bara ett L, så att nu är det ju Mulan och inte Mull. Ja, fast egentligen så säger man inte Mulan i Sverige sådär heller. Man säger ju Mulan då i Sverige.
Ja, men vi, det är vi inte... kräver ju en apostrof på A. Nej, för att vi kunna... kräver inte alls en apostrof. Gör vi inte det? Egentligen. Nej. Är det bara på E det. Som vi kräver? Nej, vi kräver inte egentligen det. Men, eller man behöver inte ha det i skrift på svenska egentligen, de här apostroferna. Nej. Men det förtydligar ju. Men det är ju som så här ramlösa och ramlösa. Det är också en sån grej. Det heter egentligen ramlösa. Lakris eller lakris? Lakris. Jag har en kex ultimata. Eller kex? Kex. Allt annat är fel. Jag har fortfarande den ultimata. Är det kaviar eller kaviar? Kaviar. Nej. Det beror helt på kvaliteten av kavian. Är det Kalles kaviar eller är det en rysk kaviar? Det har jag också hört. Ja. Och för mig är det liksom kex och kex är att kex är typ såna här som man har till typ ost på och sånt där typ så här, typ smörgåsrån och såna här små typ så här saltade kex. Mm. Och kex för mig är typ några typ så här kexchoklad. Ja. Det låter ju Men Johan, det finns ingenting som heter kex. Ditt liv är en lögn. Fast det gör du visst. Frågan är hur vi kom in på det här. Varva. Det är just fel. Det, och spelhögen som växer. Och PK inom spelbranschen. Heter det spel eller heter det spel? Spelar varje dag, va? Jag spelar hela dagen. Och det heter Varva. Yeah, Varva ett spel. En dalmå. Varva. Rörmasar allihopa. Men ska vi gå tillbaka till den här spelhögen? Det här är nog den mest röriga podcasten vi haft någonsin. Vi måste klippa som fan i den här podcasten. Nej, det vi inte får göra på den här gången. Men det är ännu rörigare. Ja, eller hur? Får klippa ut så här, blir så här Microsoft Sam av hela skiten. Du tar ut så här vissa ord och ljud och så här och sätter ihop ett avsnitt som jag tycker passar. Men om vi ska gå till den här spelhögen. Just det, den ja. Precis, så känner sig någon man att börja prata om någonting som de inte har spelat som de gärna vill spela. Jag kan väl ta upp min lista då. Mm. Ja. Historien bakom. Jag hade precis skaffat en PC och jag ville veta spel till den manicken eftersom har jag du en inte PC? Har. Jag har ju det, men det är en annan individ som sitter vid den. Jaha, det är en individ. Men är det Walter? Ja, det är Cyberdog. Han är en cyberdog. I'm always online. Precis. Men han... Okay. Ja, så de hjälpte mig att ta fram 15 stycken spel som de tyckte att jag skulle spela till PC, PS3, alla konsoler som fanns vid den tidpunkten. Och PS4 hade inte släppts då, så det är mest äldre spel som det handlar om. Men inom förra generationen så att säga? Nej, det kunde några vara spel från alla. Ja, det finns allt möjligt. Jag kan ju dra dem lite snabbt. Mm, absolut. Det första som jag spelat är The Swapper. GOTY 2013. Jag får se om ni kan åren på de här nu. Gud, det är så himla pinsamt. För jag vet inte hur vissa de här uttalas. Man lägger dem aldrig... Vi har redan haft den diskussionen nu. Liksom. Man lägger dem aldrig på tungan. Liksom. Man skriver dem bara. Nu, i alla fall. Machinery. Hur sa? Machinarium. Machinarium. Ja, du ser ju själv. Sen har vi The Stanley Parable, Dear Esther, Remember Me, Planescape Torment, Botanicula. Ja, det är bra. Även fast det inte är så mycket spel i det så. Fallout 3, Crush, Risk of Rain, Year Walk, Lily Looking Through, 30 Flights of Loving, Soul Sacrifice och Crusader No Remorse. Och alla de här spelen så har folk... De fick tipsa mig om spel och så la jag ihop den här listan. Och nu håller jag på att ta mig igenom den. Ja. Hur många har du betat igenom än så länge? Jag har 2 än så länge. När kom den här listan? Den kom förra året. Men det är det som är grejen, att det här är ju såna här spel som man tänker, ja, men det där ska jag spela. Det kommer bli så bra när jag spelar det, men sen så gör man det aldrig. Det var därför jag gjorde den här listan, men det hjälpte ju sådär lagom mycket. Men det är ju ofta så här att man snubblar in på någon online-spel eller någonting, så sitter man, eller jag i alla fall,
brukar bli lagom anklagad för det, typ Battlefield Bad Company 2. Modern Warfare 1. Ja, till exempel. Men då fastnar man ju oftast in i ja, små detaljer för att man vill göra allting i ett annat spel under tiden. Och ja, men precis. Då har man inte tiden till att sätta sig ner med de här gamla, äldre. Nej, och så samma med, jag spelar ju igenom Mass Effect nu igen. Mm. Och det är ju liksom, jag har ju spelat de här spelen, alltså allihopa typ så här 12 gånger. Och jag gör ju ändå det, även fast de här ospelade ligger där rakt framför mig liksom. För de är ju köpta och färdiga. Mm. Men ändå så känns det mer lockande att gå tillbaka till någonting som man vet att man tycker om. Än att ge sig i färd med att spela någonting som man kanske inte kommer tycka om. Jo, men precis, precis. Det är liksom en mindre risk. Ja, men precis. Det är lite som när man ska gå in i förhållanden, tänker jag. Och oh, nu snurrar vi till det här ordentligt. Ah, det här var nog inget kap, alltså. Ja, men, ja. Så att det är så. Fiskar han inte kaffekoppen efter sig? Fy. Ja, fäller inte det toalettringen. Ja, så att det är en dealbreaker. Det där med toalettringen. Ja, ja, jag kan ja, helt klart förstå det. Nej. Ja, jag med. Nej, OCD säger jag. OCD. Toaletten har ett lock av en anledning. Ja, ta bort locket då. Gör dig mer nöjd då. Ja, men då hade det ju varit en helt annan femma. Tänk nytt, tänk fräscht. Hade toalettlocket inte funnits från första början, då hade det inte funnits något att klaga över. Nej, precis. Då hade Jimmy aldrig velat det. Men det är väl ringen man pratar om, inte toalettlocket. Ja, men så här är det. Pratar om locket. Lyssna nu. Så här är det. Toaletten har ett lock som ska vara på när man inte använder toaletten. Ja, vad som, är värre när toalettlocket är uppe, det är om ringen också är uppfälld. Ja. För att den har en ring, för att det ska vara en ring runt toan. Nej, men det är ju liksom sätet. Det värsta är om man glömmer fälla ner den fast man har sett att den inte är liksom, eller man inte har märkt att den där är uppe. Då sätter man sig och säger liksom porslinet jättekallt. Jag har aldrig någonsin gjort det. Så flyger man typ iväg så här, liksom, så här, för att det är så jävla kallt. En väldigt trött morgon när en av mina kusiner bodde hos oss ett tag, hade använt toaletten och satt upp ringen, och så gick jag på toa på morgonen och jag satte mig på toan med, utan ring och utan lock. Det var inget trevligt. Oh my kallt god. Porslin. Det är inte bara kallt porslin, det var ju liksom HIV-kanten. Robin. Ja, på den tiden så var Jimmys rumpa så lite, så han ramlade ner. Eller dramatiska händelser på att drunkna i toaletten. Jag fick hemorrojder efteråt. Åh oh, gud. Det är bara ni som kan få en spellista till att förhandla om toalettlock. Alltså. Jag vill härmed utdela ett pris som går till Kim och Mattias och Johan. Det är därför vi gör varannan vecka, för vi är så jävla uttråkade efter varje vecka. Fast det här makaronerna tror jag att vi har rökt på innan den här podcasten. I alla fall Johan som kör ju bajstest fan en timme innan oss andra. Jag kan inte hjälpa ner att internet är dålig ping. Jag kan inte hjälpa att ditt internet går snabbare än ljusets hastighet. Alltså, vad gör vi? Hemorrojdtoan. Robin. Ja. Eller vem? Någon kan försöka föra in det på rätt spår. Jag har gjort mitt försök. Det är Johan som är hosten. Go. Nu, Johan, vad gör du för jobb egentligen? Du ska se till att det här inte händer. Du bara gör det värre. Jag kollar klockan bara. Han tittar hur många sekunder han ligger före. Ja, ju det här med listan och sådär, ja. Så, jag brukar vara ganska bra på att spela av spel jag köper. Utom Steam-biblioteket. För att det är, men det pratar vi inte om. Nej, precis. För det är liksom, det är en det är som en toalett. Man bara spolar ner skiten där. Så att man det var. För att liksom återknyta till vad jag pratade om tidigare. Jag har ett spel i min 360-hylla som jag inte har spelat. Ja, det har jag också. Jag har två eller tre eller fyra. Jag har nog flera. Jag har nog åtta. Okej. Okay. Det är Eternal Sonata.
För saken var den att när jag beställde Call of Duty Modern Warfare första gången när jag gjorde det så fick jag så precis att nej, det hände igen. Ja, men jag beställde. Isn't it the worst when you wake up? Sitter med en låda med Call of Duty Modern Warfare. Det var en tung kväll igår. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag beställde hem lite spel. På banana again. Ja, men jag fick två exemplar av första Call of Duty. Och jag kände ingen annan med 360. Så jag bytte beställde bort. Beställde det fler gånger? Nej! Jag bytte bort spelet, så då fick jag ett Örnan Sonata istället. Men... Jag dör. Jag har bilder framför mig. Någon sitter med liksom... Får jag med låda från CD-on och bara... Nej, och nej, jag vet det här. Det är kört. Oh yeah. Det hände igen. Åh gud. Jag borde söka hjälp. De kommer ha en intervention med dig. Eller hur, nu får det vara nog. Dr. Phil kommer in och bara bara Jimmy, du har ett problem. Ser du inte det? We gotta talk about this, Jimmy boy. This is not the Christian way. Det är inga bönor som kan rädda dig. Inga bönor. When we come back we talk about Jimmy's addiction. Och så står du vet, så är den här lilla baren där längst ner på tv-skärmen där det typ står vad det handlar om så här. Bara too many copies of Call of Duty 17 times. Gud, vi måste börja om. Nej. Vi har vandrat långt ner på den här vägen. Det går inte att vända jag tror inte om vi. Jag tror vi får labla om oss. Vi får inte äta spelsnack, vi får äta skitsnack istället. Ja men ärligt talat, börjar vi om nu så alltså det kommer bara fortsätta. Det blir inte bättre. Okay. Det kommer sluta att alla ska referera till hemorrojtoan och 17 Call of Duty. Jo, den här listan undrar om ni har spelat några av de här spelen som jag räknade upp. Om ni kommer ihåg den. Ja, jag kommer ihåg den. Jag kommer bara ihåg att jag har spelat ett utav dem. Jag spelade Swapper. Mm. Alltså, jag inte spela hela. Nej, eller hur? Jag har spelat Swapper 2 gånger. Jag köpte det på PC förra året. Och man varvat det. Ja, 2 gånger. Nej, men det var mitt favoritspel förra året som släpptes. Jag är väldigt förtjust i det. Ja, jag tycker också väldigt mycket om det. Mm. Jag har spelat Machinarium, men jag har inte klarat det. Och jag har klarat Fallout 3 har jag gjort i alla fall. Då får ni jättegärna förklara för mig vad grejen med Fallout 3 är. Har du börjat spela Fallout 3? Mm, jag har spelat ungefär 3 timmar och jag fattar inte grejen. Har du slagit på radion? Mm. Ja, men det är liksom hela liksom intrycket. Nej, för det känns som världen som jag vandrar omkring i är inte någonting som jag vill vara i överhuvudtaget. Det känns bara stelt och kallt och brunt och fult. Oj, gud vad tyst det blev nu. Nu känner jag vad det växer av mig. Ja. Den här stämningen kan man ju skära med kniv. Men det har väl inte åldrats bra heller? Nej, alltså jag skulle tro att det är liksom ganska svårt att gå tillbaka till det idag. Just för att, liksom att hela animationssystem och allting som den känns klumpigt. Det är precis som Oblivion. Ja, jag vet inte, det är väl liksom hela, det är väl med Fallout överhuvudtaget, det är liksom det där intrycket om att den här postapokalyptiska världen och... Alltså jag älskade ju världen i Fallout, jag tyckte det var skithärligt, det var liksom, här har det varit förstörelse och så gick man runt och kollade. Nej men du vet, det känns liksom, det är människor som har bott här och nu har det gått åt helvete liksom, jag gillar det. Och speciellt när man lyssnar på radion samtidigt, liksom all 40-talsmusik var hur nice som helst. Jag var inte lika förtjust i Fallout New Vegas för att det var liksom, det var mer soligt och det var tråkigt och var i öknen. Nej, jag föredrar också 3 tror jag. Men är det någon som tycker om Fallout New Vegas? Ja, alltså folk tycker, alltså de som gjorde Fallout New Vegas är ju lite av folket som gjorde Fallout 1 och 2. Många av dem jobbar ju på Obsidian. Ja. Därav tyckte många att det blir bättre i
det. Många tyckte bättre om storyn. Storyn var ju, tyckte de var bättre. Men jag blev så här, för jag gjorde alltid Fallout 3. Och sen när jag kom till Fallout New Vegas så kom man till en punkt där du får välja en väg av tre. Det tycker jag är jobbigt med det spelet. Och då blev jag så här, ja, men jag slutar spela där. För jag var så här, vilken ska jag välja? Och sen bara, nej, jag orkar inte. Och sen det blev jag sån jävla panikångest att stänga av. För att det är väl till och med achievements för varje linje, tror jag. Så då måste man spela om det för att få alla. Ja, precis. Men alltså... Jo, men jag kände liksom bara så här att jag ville fan göra allting, men jag vill inte spela om spelet tre gånger. Ja, precis. För man kan inte göra allting när man valt en väg. Det är... Men du kan inte spara innan och göra jo, mycket det väl. Kan du göra. Men det blir liksom inte samma sak. För att men det är rätt så mycket som är efter du gjort vägvalet. Ja, och så kommer jag liksom, och så när jag kommer tillbaka till vägvalet så har jag inte den karaktären. Alltså då är det ju liksom karaktären vid den tidpunkten, och då är han ju liksom inte... Mm. De har inte alla grejer och sådana grejer. Men ett spel du borde ta och spela ganska snabbt tycker jag, det är The Stanley Parable, för det spelet var kul. Mm. Ja, jag har sett, eller jag har fått ett tips av väldigt många, så det kommer väl snarast liksom att spelas igenom. Det kan du ändå ta dig igenom, alltså, inte för att säga någonting, men du kan ändå sitta med det i 3 timmar och sen vara klar med det. Mm. Om du vill. Det hade jag varit väldigt roligt med när jag spelade. Många goa skratt. Mm, jo. En del humor i det. Ja, det är en del humor. Min humor, som jag gillar. Din humor. Din humor, ja. Robin, yep. Du brukar alltid ha en jävla massa spel som du inte rör. Ja, det har jag. Som när du köpte i 360 fick låna typ 13 spel av mig, och så satt du med Call of Duty Modern Warfare 1 i typ 4 månader. Ja, oh, those days. Mm, precis, och vägrar hoppa in i mina partner. Jag är nog förmodligen värre än Robin. Ah, nice. Äntligen slutar folk hacka på mig och går över till Johan. Hallå, skicka mobben till Johan. Nej, men... nej, men jag har väldigt lätt att fastna. Är det någonting jag tycker om så sitter jag gärna kvar där med den bra länge innan jag byter. Och då kan nästan vara lite obekväm. Det kan nästan vara lite jobbigt att gå över till något nytt. Så att du har vant dig så mycket problem. Vid liksom det tidigare, så att säga. Ja, men och så liksom, jag vill sätta mig ner, jag vill slappna av, jag vill ha skoj. Och då finns det ett säkert kort. Förut så var det Battlefield. Nu håller jag mig undan. För att jag blir arg istället. Så att det, ja. Ja. Jag är helt med dig på det. Att när man har satt sig in i en värld så är det jäkligt svårt att bryta det. Och släppa in någonting annat. Liksom. Ja, men sen så är du och jag buggletarna nummer 1 också. Har vi konstaterat så. Att man letar efter alla de där grejerna också. Ja, men precis, man vill upptäcka allt. Ja. För övrigt så lyckades jag ramla ner från The Citadel häromdagen. Det var hysteriskt roligt. Och jag fick 6 armar och fladdrade omkring. Det är sånt där som gör att jag vill spela om det. Ja, jag hittade i Bad Company så hittade jag 2 eller 3 vägar som ingen annan hade hittat. Så man kunde liksom så här, ja, men ta sig upp på och sätta sig och vara dryg och häcklig och skjuta på andra. Inga sådana här buggvägar som man sätter sig bakom en vägg typ i Battlefield 3, utan mer taktiska ställen, kanske man kan kalla det. Det var inte out of bounds. Det var ju ett säkert kort också med dig att spela Bad Company 2, när du var inne liksom i den crazen, så att säga. Ja. Så här, klockan var typ 3 på natten och Robin bara, jag ska gå och lägga mig, och då spelar vi typ Halo Reach eller någonting. Och så bara, men Robin, vi tänkte spela Bad Company 2. Och då sitter jag och Robin benen bara, börjar skaka. Liksom. Robin bara, men jag måste gå och lägga mig. Ja, men vi tänkte spela Bad Company 2. Tårarna sprutar, svetten sen, rinner. Sen satt vi där typ i 3 timmar till. Spela Bad Company 2. Och jag hade skola dagen efter. Det är så standard. Ja. Ja, jag hade skola dagen efter. Det var ju under tiden som jag gick på Folkis. Fy fan. Ja, men det var roligt. Det var jävligt. Ja, det var jävligt skoj faktiskt. Johan. Ja. Bevisa dig. Alltså, först och främst, visst, Steam är väl ett, så här, liksom ett eget rike, men där är väl där det gått i överflöd, för där är jag typ 280 spel och jag kanske spelat typ inga av dem, typ, nej men, ja, säg, men jag är lite samma max, problem också. Max 20 av de spelen kanske jag har spelat. Max, verkligen. Från listan då? Men från listan så har jag spelat Machinarium med, och jag har spelat Fallout 3. Mm. Som jag sa förut. Men jag har bara klarat Fallout 3. Har du det svårt på Steam? Nej. Nej, okej. Okay. Mm. Du har inte det? Okej. Okay. Jo, för jag har fått så sjukt mycket lovord över Planescape Torment. Ja, men det är sånt där spel som typ retro PC-spelare typ så här, liksom, hon spelar det bästa amerikanska rollspelet. Okej.
Jag skulle spela det om man skulle släppa det till en konsol. Jag hatar att sitta och spela vid datorn. Ja, men det är sånt där spel som ska aldrig funka med konsol, för då ska du haft en virtuell mus och så... Nej, men det är liksom Jimmys ursäkt det. Till att hålla sig undan vissa spel. Det är sånt gammalt spel. Vadå ursäkt? Vilket spel håller jag undan ifrån? Ja, Planetscape uppenbarligen. Ja, men... Du har precis erkänt det. Vilket då? Men förutom det då, nu när du säger att det är så typiskt. Ja, okej. Okay, The Swapper gjorde du faktiskt. Men ja, du skulle aldrig spela att Meat Boy till exempel. Nej, för sig, det kom före till Xbox Live också. Ja. Men okej, okay, jag ska ta fram min Steam-lista. Amnesia. Amnesia har vi spelat. Days, ja, det har vi spelat, men vi har inte spelat hela. Nej, men vi har spelat lika mycket eftersom vi satt tillsammans och spelade och skrek. Botanicula. Har jag inte spelat. Men jag har inte Botanicula heller. Caps, nej, men som sagt, poängen var fortfarande att du håller dig undan. För att... ja, men jag har inte hållit mig aktivt undan Botanicula. Det är bara att jag har inte varit intresserad av att spela det. Nej, precis. Nu kommer du med alla ursäkter här igen. Men vad ursäkt? Det är så jag har inte på datorn. Nej, och även fast jag hade det så hade jag inte spelat det. För jag vet inte på konsol. Det gör jag inte alls. Vilket bullshit. Kom med ett vettigt exempel nu. Ja, men jag kommer med vettiga exempel hela tiden. Ja, men jag har ju svarat på dem allihopa. Ja, nej, det har jag inte. Nej, men det är ungefär som att säga så här. Ja, men Robin, varför spelar inte du World of Warcraft? Så jag är inte intresserad av det. Nej, vilken dålig ursäkt. Nej, jag har inte råd. Vad säger du om det då? Men de första 20 levlarna är gratis. För att försvara Jimmy så kan jag ju säga att jag också gärna väntar till konsolsläppet. Jag vet att det ska komma. Det vill säga vettiga personer. Oh. Mental high five. Ja, internetryddare. Jag känner alltså om det är liksom samma spel och det är en bra konsolport, så visst, då är det bekvämt att spela konsol, för det är bekvämt att sitta i soffan, det är bekvämt med kontroll. Men om spelet är en kimpad version av originalet, så nej. Till exempel så längtar jag som fan till DayZ ska komma på konsol. Ja, det bara de fixar. Så har du spelat DayZ på PC? Nej, jag har inte det. Nej, jag har ju väntat och väntat. Alltså, du missade lite Golden Days när modden var som mest aktiv. Just nu så standalone är lite för buggig, tycker jag. Mm. För att det ska faktiskt vara spelvänligt. Så att just nu så känner jag att det kommer dröja. Det är sånt där spel som har typ 1000 miljoner tangentknappar som man använder. Så när de ska göra det i konsol, så de får kämpa. Ja, det kommer de få göra. Håll in A, X och Y samtidigt för att göra detta. Det kommer komma några sådana, helt klart. Hoppa på ett ben och spanka pannan mot startknappen. Om man kör på Xbox One så Kinecten kan hålla koll på. Precis. Men det kommer till PS4. Men en fråga. Mm. Vad är det mest liksom... Vad är, tycker ni är det mest pinsamma som ni alltså inte har spelat? Final Fantasy 7. Utan tvekan. Varför då? Och hur pinsamt har jag spelat det? För att det är så... Jag gillar ju Final Fantasy. Jag gillar ju 9, jag gillar 10. Jag gillar de flesta Final Fantasy som jag har spelat. Och då har inte jag spelat ett av de mest hyllade. Det känns lite jobbigt. Det är pinsamt. Ja, jag får väl ställa min del i det. Jag har inte heller spelat Final Fantasy 7. I och för sig så har jag ju bara spelat typ ett regelrätt Final Fantasy också. Det var 13 och det sög. Det är knappt som man kan kalla det för regelrätt Final Fantasy. Jag tycker inte om Final Fantasy 13. Nej, så det är Final Fantasy. Mm. Det är definitivt. Jag fixade ju ett av mina sådana. Jag hade inte spelat Metal Gear innan. Just det. Och det tog jag tag i. Så de spelen är klara. Så det har jag gjort. Fan vad bra, alltså det är bra jobbat. Ja, jag vet, jag är väldigt stolt. Ja, jag vet, fan vad bra det är. Precis. Det är så kul det spelet, tycker jag. Johan då? Jag vet, nej men jag tänker inte så. Jag tror att jag har 280 spel som jag inte har spelat för. Jag skäms så mycket för jag har inte spelat det spelet. Jag vet inte, jag bryr mig inte. Det blir nästan pinsamt när jag spelar något. Men vilken skön inställning då, att känna att fan vad skönt, alltså att jag inte... Det gör ingenting. Jag har så jävla många spel som ligger i högar överallt här i huset. Så hade jag tänkt så hade jag haft panikångest 24-7, tror jag. Välkommen till klubben, typ. Är det nu vi ska skicka lynchmobben på Johan då? Ingen riktig gamer. Varför skäms du inte för? Må dåligt. Man kan vara alla typer av gamers. Det är som bra med oss, med oss här i gruppen. Man, alla är välkomna. Olika. Jag har aldrig klarat ut A Link to the Past heller. Ja, det är lite. Ja, fast det är inte så farligt. Då är det värre med Ocarina of Time.
Ja, det är det. Definitivt. För det ligger närmare på något sätt. Ja, jag började ju ändå spela kring snedstiden. Jag har Link to the Past till GBA. Men jag spelar aldrig klart det. Mm. Jag har till Wii U. Men tänk där, nu är de så här ungarna som kommer växa upp idag och aldrig spelar första Super Mario Bros. Liksom. Vart är världen på väg? Men, varför ska man tänka så? Alltså, liksom, men, allt går vidare. Vissa byggstenar krävs ändå att man... Ja, men det är lite det. Det är lite som när man diskuterar vad som helst och sen så finns det någonting som har liksom dragit genren eller dragit liksom spelvärlden framåt. Så är kommer det... vi till den punkten där det är viktigt att spela Farmville för att förstå Facebook-spelens inverkan på någonting. Men på sätt och vis, om man vill diskutera sådana spel så är det på sätt och vis viktigt att ha spelat Farmville. Men där kan man ändå se om man tar Farmville till exempel. Mm. Så en fortsättning på konceptet i Farmville är typ cookie clicker. Ja. Fast man, de har inga, man kan ju fortsätta cookie clicker liksom hur mycket som helst. Det kan du göra i Farmville också. Vänta. Ja, fast på Farmville så måste du ju vänta. Precis. Men ändå, det handlar liksom om cookie clicker. Jo, cookie clicker har ju slut, eller vad? Vad sa du? Cookie clicker tar ju slut om man har allting. Nej, alltså ja, om man fortsätter vis, klicka kakor. Ja, du kan alltid få mer. Gud, är du inget kapitalistsvin som oss, Johan? Vad jobbigt det var med cookie clicker. Ja, det var det. Det var riktigt jävla jobbigt. Typ, alltså. Jag och min kusin, vi typ fixade så här som att man gjorde så att musen klickade automatiskt så här. Så vi liksom på natten så satte man musen och så la en tyngd på musen så att den klickade så automatiskt på kakan så att man fick lite extra. Oh my fucking god. Så illa var det inte för nej, oss. Nej, vi gjorde fan det manuella inte. Jobbet. Sen slutade med att man typ bara råkade rensa cashen eller något. Eller rensa kakorna. Rensa kakorna och webbläsaren och då försvann allting. Och så bara, ja. Emma, är du en cookie clicker? Jag har ingen aning om vad det är. Åh, ska vi... Det är ett spel där man klickar på en kaka och köper upp graderingar så att man får mer kakor. Det känns inte som jag har missat något. Vi ska nog vattensätta den här båten. Det kan du länka här, direkt, Jimmy? Det är ett webbläsarspel där du har en kakfabrik och du kan hyra typ så här... mormödrar till att göra kakor åt dig och de det slutar typ med mormödrarna blir galna och tar över världen. Ja, precis. Väldigt roligt. Och man får liksom hela tiden så står det så här typ news bulletin så här uppe och så där får man liksom typ nästan som en story att liksom mer och mer så mormödrarna över och typ så här. Precis, sen till slut blir de så ett hive mind så här kollektiv. Jag försöker transformera mina stirrande ögon in till ljud, men... Sen kom det så här typ en liknande cookie clicker, fast då hade man ett MATLAB, Breaking Bad style. Som Jimmy försökte få mig hooked på. Jag vet, jag försökte plantera mina frön där. Bara, kom igen, Robin. Så här var det, att Jimmy var hemma hos mig i 2 veckor. Och skulle ta körkort och då satt vi och spelade cookie clicker som 2 galningar. Sen så var vi bara så här, ja men vi ska bara uppnå det här målet. Och det gjorde vi och sen så var vi så här, det känns rätt färdigt med cookie clicker. Så Jimmy började googla efter andra liknande skitspel. Och sen så lite subtilt så står min dator på. Och jag tittar och bara, Jimmy vad fan är det här? Sitter han i soffan och typ, ja men han är inne i sitt fnitter mode liksom. Och så tittar jag och så är det någon jävla Breaking Bad-kopia på cookie clicker. Och jag typ så här, nej, inte igen. Ja, men så vem var det som inte försökte få in mig på cookie clicker för typ någon månad sedan? Och var så här, ja Jimmy, jag startar cookie clicker igen. Så bara, ja, nu ligger jag före dig. Kallas jag ligger, press. Jag ligger före dig. Och jag bara så här, okej. Okay. Men... Sen när vi hade slutat prata med varandra så gick jag in på cookie clicker. Men då var min sparfil borta så att det sket sig. Jag hade kunnat gå. Fan vad hårt. Och så desperat igen att jag liksom skulle börja om hela den skiten. Ja, vi länkar i alla fall Emma cookie clicker sen så får vi se. Ifall du har något gjort den här veckan. Där får vi se när vi kommer inte höra av Emma på flera månader. Eller hur? Ska du vara med på podcast? Ses om 3 månader. Nej, kakor. Nope. Jag tror nog att vi kan ta en paus här faktiskt. Så vi vill höra lite djup musik bortom allt detta galenskap. Yeah! Vi hörs snart.
Och där var låten slut och vi tänkte fortsätta prata om kvinnliga karaktärer i spel, eller våra liksom favoritkaraktärer som är kvinnliga, eller hur man nu vill formulera sig. De som känner sig manade att börja. Ja, jag kan väl sno den på en gång då. Ja, det är bara för att du ska ta den som jag tänker ta. Precis, jag tänker ta fem köp. Ja, jag tänker också ta fem köp sen. Men det här är lite roligt eftersom att hen inte alltid är en tjej. Men för mig så finns ju inte Shepard som man, utan Shepard är ju en tjej. Så att jag kommer liksom stå vid det, att Shepard kommer aldrig vara en man oavsett vad andra säger. Jag är beredd att hålla med dig. Mm. För mig så var hela Mass Effect, så var hjälten i Mass Effect en kvinna och kommer nog alltid vara det. Precis, och det går liksom inte att jämföra den, att just de har lagt det ansvaret på en kvinna, och just att hon är så jävla badass och att hon blir respekterad för sina handlingar liksom. Har du provat, och det är det som är så jävla fett. Har du provat spela Mass Effect sen som man efteråt? Jag har tittat när mannen har spelat och det är ju fruktansvärt röstskådespeleri. Ja, men det känns så jävla awkward när man... Jag börjar ju spela om och då tänkte jag så här, haha, jag ska prova att vara kille. Men det känns så jäkla awkward, det går inte. Nej, jag vet. Det är helt fel. Det är fel upplevelse. Ja, det är som att man har moddat det fel. Ja, nu måste jag prova att spela som någon har gjort en mod och bara, haha, nu kan du vara kille. Lololololol. Mamma, nej. Ja, men typ. Och just att Hale gör en så jäkla bra röstskådespeleri på kvinnliga gör att manliga bara faller platt. Ja. Det blir liksom bara... Pff. Så att, ja, femköp. Forever and ever. Ja, definitivt. Definitivt. Word. Bubblare. Bubblare kan väl ses som Faith i Mirror's Edge också. Ja, nu snodde du båda mina istället då. Ja, okej. Okay. You are welcome. Ja. Jag tycker det var tyst resten av avsnittet nu. Ja, jag spelade som Melchep. Som Melchep? Mm. Melchep? Mm. Jag spelar som kvinnlig Shepard också. Jag spelar som båda. Men jag började som man. Ja, men jag föredrar ju mannen. Bara för att jag har spelat det som först. Men den kvinnliga röstskådespelaren är ju bättre. Ja. Utom vid de här stora talen. För då passar den manliga Shepherds tre-röst in. Men hans röst är ju så himla robotaktig. Ja, jag tycker, det har ingen jag tycker, känsla ja, bakom. Men jag tycker han får bra power när man får välja sina stora speech. Liksom, nu ska vi göra det här och vi alla kommer dö. Men det är bra sak för att vi räddar galaxen. Jag tycker inte att Jennifer Hale fick riktigt samma power i hennes röst i talen. Och det är det enda jag har att gnälla på. Eller gnälla, det enda jag tycker mindre om i hennes insats. Annars tycker jag att hon gör ett bättre jobb. Som liksom när man nu pratar med sin crew och allt där. Det liksom finns mer variabel i hennes prestation än den manliga Shepard. Som bara är typ Rex. Jag måste fråga. Vad döpte ni er Shepard till? Ja, jag har det värsta namnet. Jag är helt säker. Jag heter Asta. Jimmy. Min heter Jimmy. Jimmy Shepard. Men hur är det? Man kan välja namn. Det är mitt eget namn. Man kan välja namn, men det finns även ett standardnamn då. Ja, Jane och Jack, va? Ja, och jag tror inte jag ändrade när jag spelade. Det är ju roligt, för det finns en scen i trean när man står med Dr. Chakwas och man snackar om hennes förnamn. Hon heter Karin, eller Karin. Och då snackar hon om att vi kallar ju aldrig dig för ditt förnamn, Shepard. Och då vill man såhär, fatta om de hade moddat in att de kunde säga det namnet som man hade valt. Då var det såhär awesome. But your name is Asta. Microsoft Sam Returns. Ja, men jag hade fan varit nöjd med det också. Det jag hade hoppats var när Microsoft kom med sin Kinect, det var det att man skulle kunna scanna in sitt eget ansikte och använda det i... Nej. Det hade varit hur coolt Jimmy. Som helst. Bara för att du döper din karaktär till Jimmy behöver inte göra den till en kopia av dig själv. Det är klart, då blir det verkligen så här jag ute på äventyr. Men det var ju inte det man kunde göra i Rainbow Six Vegas. Jo, det var ju så jävla snyggt. Ja, men eller? Då var det ju inte Kinecten heller, då var det ju liksom, då var den här Microsoft lilla den här skitkameran som de släppte först. Nu med Kinect 2 så borde det absolut vara mycket mer möjligt. Det fanns... I Kinect Sport Rivals som de släppte i Xbox One, där hade de så att man kunde skanna in sitt eget ansikte och det såg ganska bra ut. Mm.
Jävlar vad fort jag pratar. Ja. Men Johan, din favorit. Jag har absolut ingen aning. Du kan inte komma på en enda kvinnlig karaktär som på något som sätt gjort, känns bra. Som har gjort liksom intryck. Liksom, jag vet inte. Det är väl en kombination av mitt låga bibliotek. Mitt låga tempo i spelandet och väldigt liten kontakt med starka kvinnliga karaktärer i spel överhuvudtaget. Jag vet inte. Har du spelat något spel med en stark kvinnlig karaktär? Ja, men det är väl Mirror's Edge i så fall. När ni nämnde det, så det var väl den jag tänkte på i så fall. Ja. Ja. Det. Jag känner att jag måste ta upp det här nu innan det går ut för. Ja, men alltså det, jag vet inte, för att sen kan man ju visst jag har spelat igenom Metroid Prime-spelen flera gånger, då kan man ju säga Samus, men det är inte så mycket karaktär förutom man tänker, eller, om man ser karaktären efter handlingarna, så Samus är kraftig, hon kan göra massa coola grejer, men man får inte någon karaktär utav det riktigt. Har du spelat Walking Dead? Nej. När du har inte rank. Lite, men inte mycket. Ja, där hade vi ett spel som hade varit pinsamt ifall vi hade gått till det. Mm. Va? Ja, var det pinsamt? Nu hänger inte jag med. Vi pratade om spel som var pinsamma att vi inte hade spelat. Jaha, fast jag vet inte om jag skulle klassa att spela Walking Dead som pinsamt om man missade det. Jo, lite. Ja, men jag vet, jo, men lite. Det är ju sånt där spel som man inte orkar spela bara. Jag gillar inte sånt bara. Du är så konstig. Nej, men det är för mycket, val. Jag tycker ibland blir det för mycket när det är för mycket val och grejer, och så tröttnar jag och så spelar jag inte. Jimmy då? Ja. Jag tänker faktiskt nämna Ellie från The Last of Us. Det är klart du ska. Det är klart jag ska. Nej, men Ellie, så det är så himla kul med Ellie, för att hon är liksom, trots att du liksom i början som Joel då ska. Oh, wow. Är det någon som flög förbi med ett JAS-plan någonstans? Nu invaderar aliens. Den var lite rallig här utanför mig, I'm sorry. Ja. Nej, men det jag tycker är så himla intressant med Ellie just är att du börjar ju liksom, vi säger nu att du börjar ju spela som Joel där, och sen så är det, du ska ju liksom föra henne till ett ställe från ett annat, och då blir du som skyddande över henne, men hon klarar sig så bra själv och sådana grejer också. Och just det med att hon har liksom attityd. Hon är inte bara så här, åh, hjälp mig, jag behöver hjälp liksom. Utan hon har just den liksom att, min favorit är typ när man kommer till Bill i Bill's Town. Och de blir fångade av honom och hon bara typ, fuck you man! Och så här, det är så himla kul. Där har vi en bra, bra personlighet. Men det är ju lite samspel med Clementine, när man har alltid varit liksom övervakande med Lee. När man har spelat som hans karaktär, och sen så helt plötsligt så får man agera utifrån henne och förväntas vara som en vuxen människa. Det är ju lite samma princip. Ja, det är det. Då är den enda skillnaden är då att då är man själv som väljer åt henne. Men nu spelar, man bara undrar så här, hur spelar du som Clementine nu i säsong 2? Jag har varit så himla elak. Oj. Alltså jag har varit typ så här, jag har typ varit förbannad. Jag har tänkt mig att jag är arg. Så att jag har liksom tänkt mig att nu ska jag vara förbannad på allt och alla omkring mig, för det är så jag kommer överleva typ. För att jag har varit där plutonurtiga redan i det tidigare spelet, så nu tänker jag liksom växa upp typ. Ja. Du börjar säga tonårsrebellen. Ja, men lite så. Alltså, för sig, typ att min, ja. Alltså, för sig, jag kan väl säga att jag är väl indirekt elak. Jag är väldigt planerande av mig som Clementine. Jag typ bara, här ser jag en intrig och den ska jag se till att hålla på så jag kan ta den när jag behöver den typ. Nej, intressant. Nej, men för det får man ju känna speciellt i de senare avsnitten. Ingen spoiler ska jag säga. Men just att man får välja mellan det här och vara tidigare snäll, liksom det som man har lärt sig från Lee, eller om man ska ta tillvara på allting nytt man har lärt sig liksom. Det intressanta här är ju verkligen att du kan ju forma det som olika. Du liksom, du behöver inte vara snäll liksom. Nej. Du kan vara liksom mer kall och hård. För jag kan tänka mig att liksom, om man nu tänker på första episoden i säsong 2, så hade inte Clementine det särskilt lätt efter introt liksom. De åren som vi inte fick spela då liksom. Precis.
Men det enda gången jag egentligen ångrat att jag har varit så elak, det är nog när man har pratat med Sarah. Då har jag ångrat ibland att jag har varit så hård. Men annars så... I regret nothing, så att säga. Ja. The evil Clementine. Ja. Eller hur? Hon förtjänar det. Darth Clementine. Mm. Ja. Ja, så är det. Men när man får välja att spela som kille eller tjej, väljer ni alltid tjej eller väljer ni alltid kille eller brukar ni blanda eller hur gör ni? Nu för tiden väljer jag nästan alltid tjej. Jag också. Fast det har jag alltid gjort. Ja. Represent och så vidare. Ja. Jag kommer ihåg första gången jag fick välja mellan att vara kille och tjej i ett spel, det var ju Pokémon Crystal. Det var ett tag sedan. Precis, det är spelet som är i samma jargong som guld. Med silver och guld. Yes. Där valde jag att spela som tjej för att man kunde göra det. Det var första gången man kunde göra det, så det var lite kul. Men alltså, pratar vi typ så här, måste det vara protagonister? För annars har ju fighting-spel gjort det i evighet. Ja, men... Chun-Li, Street Fighter. Precis, men där har du ju liksom ett riktigt... Där har du ju sånt utbud. Alltså det handlar om att där väljer du ofta förmåga vad karaktärerna kan. Mm, I ett storydrivet spel så är du ofta välja vad du liksom vill vara. Så att lite så här på samma villkor, så att säga. Mm, en lite mer role-playing games. Ja. På det sättet, ja. Fan, det var en bra fråga. Undrar när jag fick göra det första. För mig brukar det vara liksom olika liksom hur jag vill välja. Till exempel Mass Effect, då tog jag kille. För jag kände att det ska liksom, jag ville representera mig själv då. Även i Dragon Age har jag varit kille. Men ibland, men typ min avatar till exempel i Halo Reach Multiplayer, då valde jag tjej. Mm. För överlag kommer jag ihåg när vi spelade Destiny-betan. Då var det ju jäkligt många kvinnliga karaktärer som var ute och sprang. Mm, både jag var tjej. Ja, jag spelade. Alla mina karaktärer var kvinnliga karaktärer i Destiny. Ja. Det är så jävla fett att se. Ja, men där ser man ju liksom att folk vill... Alltså, det var samma sak. Jag var jättebesviken på att det inte var några kvinnliga soldater i Battlefield. Ja, definitivt. Mm, och den... Hela den argumentationen var ju bara superlöjlig. Har inte kvinnorna mindre hitboxes? Ja, men för fan. Ja, men då känns det som att då letar man ju bara efter anledningen. Alla tjejer är 1,65 långa. Eller en liksom. Ursäkt. Men det spelar liksom ingen roll. Liksom, du kan ju fortfarande ha... Alltså, du kan ju fortfarande vara samma storlek på karaktärerna. Ja. Det är ju för ett spel, förbande mig. Ja, nej, men de behöver väl inte samma utrustning. Det orkar de väl inte. Alltså, det var så jävla löjlig argumentation kring det där. Och så fick vi inga kvinnliga karaktärer i alla fall till Battlefield 4. Så att, ja. Det var trist. Ja, det var det jävligt är trist. Det är sög. Hel diskussion i sig. Det är sög. En av mina favoriter som jag har kommit på är Elisabeth i Bioshock. Jag tycker hon är så jobbig. Ja, där är den. Hon är en gnällig liten. Nu får du berätta varför. Varför? Men hon är ju så gnällig på allt. I DLC:n är hon fantastisk. Har inte spelat på för det. Men i vanliga spelet är hon ju fruktansvärd. Jag tycker att hon är en gnällspik som springer åt fel håll och kastar saker på mig hela tiden. Hey Booker, fuck you! Ja, men rätt som där får jag en bomb i handen. Liksom. Nej, men jag bondade inte med hennes karaktär överhuvudtaget. Jag älskade att gå runt i Colombia med henne när hon idlade. Det var för att hon var så... Sorry. Det var någon klipp där. Vad kul det var. Det lät precis som någon öppnade dörren och gick ut och var arg. Så Elisabeth hörde och bara, nej, jävla. Jag så bara, ska han prata om Elisabeth? Och idla med henne också. Nej, där har vi en karaktär som jag inte klarar. Ja, okej. Okay. Och sen så måste jag ju nämna hela Dead or Alive Beach Volleyball-teamet, att de var ju helt fantastiska de också, såklart, givetvis. Just det. Ja. Det var många timmar framför tvn. Ja. Where do we go from here? Ja, vad andra kvinnliga karaktärer? GLaDOS snackar vi om tidigare. Ja, GLaDOS. Ja, det var snabbt över. Japp, tänker att vi inte kommer. Då pratar vi också om, kan vi kalla GLaDOS liksom en kvinnlig karaktär? Eller är hon liksom en robot?
Hon är ju baserad på en kvinnlig karaktär själv, AI:n. Så. Det är sant. Skulle du till exempel kalla ID i Mass Effect en kvinna? Ja, nej. Det skulle jag nog göra. Nej, det skulle inte jag göra. Skulle du inte? Nej, jag skulle nog faktiskt inte det. Men hon eller i trean så var det ju mer... Då fick hon ju en kropp. Ja, och då var det var mer påtagligt. Det var i tjej trean jag tänkte på. Nu glömde jag till och med bort att hon var med i tvåan. Ja, precis. Ja, men i tvåan så nej. Då var det bara en röst. Det fanns liksom inget kön kopplat till det. Men då var det inte... Jo, fast det fanns det, för att hon såg ut som en talande sån. Where do we go from here? men då är det ju bara frågan, liksom, man tar en sån här robot... Nej, men vi säger en sån här AI. Vi kallar dem AIs, för de är AIs. Mm. Mm. Och då när vi sätter in henne i en kropp i trean, och så blir hon typ som ett kärleksintresse för Joker. Mm, just det. Mm. Då är fast det var hon i tvåan också, i och för sig. Ja, fast det kunde varit buddy-buddy också, beror på hur man... Men då är det liksom så här, liksom, hur ter sig hon det till honom? För att är hon programmerad efter att vara liksom en kvinna då? Hon säger ju... Titta, jag refererar ju till och med henne som en... Ja, men det är bara för att i trean så är det så pass påtagligt. Och det är det senaste. Så att det är det man måste utgå ifrån, så att säga. Ja. Jag tror för sig, men hon har ju alltid haft en kvinnoröst. Ja. Det har hon ju alltid haft. Det har aldrig varit den här robotrösten. Utan det har alltid haft den här ljusa tonen, liksom. Ja. Ja. Ja, så att med andra ord så borde GLaDOS också vara en kvinna. Ja, men det är lite som sagt, GLaDOS är redan programmerad efter en kvinna. Det är sant. Det är sant. Så att det finns redan där på sätt och vis. Det är ungefär som att man programmerar, man tar mitt DNA och så kör man det igenom en dator och ger den datorn en röst. Då är det jag. Och nu är du ute på hali så här. Nu fick jag väl en sån här Hemlock Grove säsong 2 grejer. Jag också. Jag har inte sett klart hela säsongen. Men jag är inte jätteförtjust i Hemlock Grove heller. Men jag har sett. Okej. Okay. Mm-hmm. Okay, hur hal is är jag ute på? Nej, men jag känner att den diskussionen är ju jäkligt djup. Ja, det är den. Det är den inte det? Jo, det är den. Det är likadant ifall du pratar om maskineri och känslor. För om vi tar Mass Effect som ett exempel igen. Ja. Ser du någonsin Geth som kvinnor? Nej, ungefär lika lite som jag ser dem som män. Fast du ser dem väl mer som män än kvinnor, eller? Ja, alltså det enda anledningen till att jag skulle se dem mer som män är ju för att de är lite mer... De är närmare avbildade män. Geth? Ja. Fast i och för sig, om jag skulle tänka om en Geth skulle vara en man då, så måste jag ju tänka på Mass Effect 2 när... Legion. Precis, för han har ju en manlig röst istället. Men... Han säger det också. Ja, precis. Men han är en han. Mm. Alltså, i mina ögon. Alltså, ja, precis. Geth han... för mig är androgyna däremot. Men jag tänkte Geth som liksom fiender i första spelet, så tänker jag liksom bara, den där huvudet är de här typ dinosaurieliknande stora Gethsen liksom. De här... Kolossus. Ja, typ. Liksom, jag vet inte, jag har faktiskt aldrig funderat på den frågan vad Geth skulle vara. Men det vi vet är ju, eftersom Geth är en hive mind, de är ju könlösa. Mm. Om de skulle vara ett kön så är de alla ett kön i alla fall. Ja, precis. Eller båda. Eller båda. Mm. Det beror på hur man vill se det. Eller inget. Eller ett helt nytt. Vad är du för kön, Geth? Den ska jag börja köra med. Jag är gay-sexuell. Ja, jag tror det. Nej, så att jag har inte sett gay som något kön faktiskt. Nej, men robotar överhuvudtaget har jag svårt att applicera kön på. Förutom när de gör det åt dig. Förutom när de gör när det blir så pass påtagligt att det inte... Alltså om en GIF drar fram sin dingelidong och liksom, då kan jag liksom bara okej, okay, ja. Och då är det något agreed. Nytt. Och då vet vi ändå inte. Ja, precis. Så här, tre dongel, då bara, okej, det här var lite svårt att definiera. Fast om det skulle vara en tredonglare, då kanske man ändå mer skulle dra det till en man. Ja, men bara det att du kan applicera dongel på liksom som egenskap till karaktären gör ju lite... Ja. Ja. Mm. Mm. Nej, men annars så jag, som sagt, jag gjorde inte ens från Mass Effect. Vad hette hon? Givetvis.
Liara. Nej, roboten. AI:n. ID. Ja, henne gav inte jag någon kön för en trean. Nej. Det är roligt för att hon säger då i trean att det är Cerberus som har programmerat henne till att vara den som hon är innan hon blir unshackled. Liksom. Mm. Så att då är ju antagligen de som har bestämt det från början att hon ska ha den här kvinnliga rösten. Mm, precis. Och att spelets regissörer och satte en kvinnlig röst på henne. Mm. Så att, för på sätt och vis är en AI i sig har ju inget kön, utan den använder ju bara rösten som är programmerad. Ja. Och om du tar bort rösten, vad blir kvar? Ja, precis. Hur kommer det sig alltid då ofta att vi har kvinnliga AI och inte manliga till exempel? Ja. Precis. Det är ofta den där, så stöter man ju på en. Det är ofta är den där kvinnliga liksom AI-rösten som är så typisk. Ja, men det... Vi stöter ju dock på en annan när vi är på Jacobs loyalty mission. När hans pappas skepp har kraschat där. Då är det ju en manlig AI och han låter ju urbota dum. Alltså. Jag vet, jag har läst ganska mycket om att orsaken till att många kvinnliga AI-röster har blivit senast är att man får till och med gå tillbaka så långt som till slutet av 60-talet och 2001. Filmen 2001 och där HAL finns, HAL 9000. Och att efter det så var det, så fort det var en manlig datorkaraktär så var det för att man reagerade på att den där är ond för att det är en manlig datorröst. Mm-hmm. Det är någonting mm-hmm. som har det är väl därför det hänger kvar i GPS-modeller också idag, om man säger så. Nu för tiden kan man ju ställa in med vilken röst man vill höra. Jag vill höra Tom Cruise. Oh. Take a ride, please. Jag vill höra Arnold Schwarzenegger. To the copper! Now! Go to the shopper! Turn a left! Go straight forward! You are dominated. Stop! Jag vill höra Vladimir Putin. You're here! You are the nice one! Jag skulle betala mycket pengar för att ha han som GPS. Jag vill ha Stephen Hawking i så fall. Har du inte sett det då? Att han har gjort såna här commentary tracks till vissa filmer typ så här. Och så blir det folk som hittar det på internet och så löper det på YouTube och grejer. Det är typ helt hilarious. Så han typ ibland så pratar de om vad som händer i scenen. Han har inte förstått vad kommentarsspår är för någonting än. Så han liksom bara, ja, och nu gör jag så här. Och sen händer det här. Arnold. Ja. Ja. En snabb avslutning kanske kan vara, i och med att jag tyckte Elisabeth var så jävla jobbig, om ni har någon annan kvinnlig karaktär som ni tycker är jobbig i ett spel. Typ alla. Det finns alltid en kvinnlig karaktär i varje JRPG som alltid är så jävla dum. Ja, det är true. Apropå det, Ashley i Resident Evil 4. Ja. Som en bra eller dålig? Dålig. Fan vad stör det var på henne. Ja, Jag håller på med andra genomspelningen nu på det. Hjälp. Du är det var på liksom väg att varva det med andra ord. Ja, precis. Ja. Fast där handlar ju mer grejen att man stör sig liksom på det bara för att hon är en AI och hon liksom kan bli tagen och sådana där grejer. Och sen så gör hon livet surt för en snarare än att liksom vara en asset. Ja, det är inte karaktär. Nej. Det är bara... Och sen så hör man ju det där skriet. Ja. Det är speltekniskt irriterande. Precis, så det är mer en speldesign-miss. Men ändå, det är liksom... På grund av den speldesign-missen så blir man ju modisk i sinnet liksom. Man bara, tana för fan. Ja, då måste jag nämna Lydia i Skyrim. Oh. Shit, vad hon skrämmer skiten ur henne. Hon står bredvid sängen varje gång. Bara, Massain! Man bara, håll käften! Hon fick bo i mitt hus hela tiden och så fick hon vara där. Jag vet, jag har en kompis, han tog med henne hela tiden. Alltså hon var liksom med honom överallt och han bara slängde på henne en massa skit så här som inte han ville ha. Och sen så typ tappade han bort henne ibland och då fick man så här panikmeddelande över Facebook och bara hon är borta. För jag försökte ju offra henne typ tusentals gånger. Jag gick så här sjukt nära så här massa jätte
jättar och mammutar och jag slängde ner henne för berg och jag attackerade drakar. Men den här jäveln överlevde oavsett vad jag gjorde. Jag tror hon så dog för mig. Så stod hon där, my thing, vid dörren igen. Mamma, nej! Jag bara tänker så här, typ Emma sitter i sitt lilla hus i Skyrim och bara så här med typ gummiband och nålar och så här, hur ska vi få bort henne? Ja, men jag försökte verkligen allt, det gick inte. Ha, gud. Då ska vi ut på äventyr, för vi ska mörda Lydia. Inte vilket äventyr som helst, utan mörda Lydia. Men var inte Elisabeth lite så också i Bioshock Infinite, att hon liksom bara dök upp vid din sida helt plötsligt? Jo, hennes AI var också ganska... Ja, för att jag har för mig att liksom ibland så kunde man gå runt ett hörn och så bara stod hon där och blängde på honom och man liksom bara, wow! Mm. Man bara, here, take it! Man bara, Space, liksom. Give me some space, honey. Jag har inte förstått den sociala koden, va? Nej, precis. Nog för att du varit inlåst hela ditt liv, men hallå. Backa jag har gränser. Backa då! Ja, men överlag karaktärer som är så jävla på sådär. Lydia var ju också på liksom. Står bakom varje hörn liksom. Ja, jag tror det finns något Sherlock Holmes-spel. Och nu är inte det någon manlig, eller jag menar kvinnlig sidokaraktär, men jag tror det var ett Sherlock Holmes-spel där det också var så att John Watson som följde efter hela tiden. Så var det så att du kunde vända dig åt höger och så stod han där, och så vände du dig helt om och så stod han på andra sidan, för att det var så det var programmerat. Det finns något roligt som där nu på YouTube. Jag har inte nämnt Gears den här gången. Kanske. Det var det faktiskt. Finns inte. Faktiskt kvinnliga karaktärer det med också. Spelbara? Ja, i trean. I trean är spelbara. Du hör den inte, men det är en applåd här. Yes. Jag vet. Måste ju hålla upp min streak och nämna Gears i varje avsnitt. Nej, men du har gjort det? Ja. Precis. Mm. Nej, men faktum är att jag tänkte faktiskt spela Bernie. Visst heter hon Bernie? Ja, det gör hon. Hon introducerades i böckerna till Gears. Ja, så nörde jag om Gears att jag till och med läst böckerna. Och hon är en gammal krigsveteran. Det är också ovanligt liksom att du har en kvinnlig karaktär och hon är dessutom gammal liksom. Som du kan spela med. Mm. Kvinnan i PT är rätt awesome. Har du hört det, att de har gått ut med förklaring nu, Robin, och din förklaring är fel? Ja, jag vet att min förklaring är fel. Precis, men jag kan förstå varför vi har lyckats med den, eftersom en förklaring var ju det att du skulle skrika Järit eller något sånt där, Dimicken, och jag heter Jimmy. Ja. Så det kan ju ha varit någonting sånt. Ja, jag vet faktiskt, vi använder ju ingen mic. Jo, jag streamar ju samtidigt. Ja, just det, du gjorde det. Och du hade ju micken i också, eftersom du satt och skrek i typ fem minuter. Jag drog ut min mic. Ja, jag vet inte. Men det måste ju funka när du inte har micken i ändå. Ja, det gör det. Och det är det som jag misstänker är min modell. Jag ska säga åt Fenjima att köra utan mic. Och se vad som händer. För att min lösning är som sagt utan mic. Har du spelat PT, Emma? Jag har tittat på en stream. Du har inte spelat det? Ja, men Fenjima hade väl klarat det väl? Genom att säga något namn i mikrofonen typ. Ja, Järit. Ja, Jarith. Det var det man drog ut. Man kom på det från 7780 Studios. Och så tog man de siffrorna och sen så gjorde man ett ord till det. På grund av det låter ändå så jävla långsökt. Alltså, det är lite farfetched, ja. Ja, måste finnas en bättre förklaring. Men däremot så har han ju den personen som gjorde det kom ju från The Great Debate som jag såg. Och han hade ju gjort det cirka 30 gånger och fått det fungera på första försöket varje gång. Hur fan fick vi vårat fungera då? Ja, det är ju det som är frågan. Att jag gjorde exakt som du sa. Och det funkade på en gång. Det funkade på en gång, ja. Du behövde bara gå igenom loopen en gång till för att fejla dina 10 steg. Ja, precis. Jätteundligt. Jättemärkligt. Men du gillar inte skräckspel, Emma? Nej. Jag gillar Dead Space. Det gör jag. Dead Space 1 var awesome. Vi får säga, jag kan säga att det är okej om du tycker om 1 och inte tycker om 2 och 3. Ja, du kan hoppa de andra. Men 1 är ju alltså legendarisk. Ja, bra. Verkligen. Det är ju fantastiskt. Det är helt fantastiskt. 1 är så himla bra. Där har du också i och för sig i Dead Space 2 en jävligt badass tjej som heter Ellie också. Ja, hon är med i 3 också. I don't wanna know, jag har inte spelat 3. Har du inte spelat 3? Nej. Nej, i och för sig. Varför låter jag så förvånad, för det spelar ingen vidare. Nej, det var det faktiskt inte. Nej, precis. Jimmy och jag körde ut tillsammans. Vi konstaterar att det är
sög. Jag kan ju tänka mig att det var bättre när vi spelade tillsammans än när vi spelade var för sig. Ja, definitivt. Det var... Det var en kille på loading, jag kommer ihåg, när man pratade om, du vet, co-op i skräckspel och hur det hade fungerat. Det är det att i många co-op-spel till exempel, så man särar ju inte på sig. Hur coolt, det här är inte min idé, det är den här personens idé. Så det var det att ni kör co-op i ett skräckspel till exempel, och så sitter ni och kommunicerar över Xbox Live. Eller ja, något chatt som hör till spelet i alla fall. Så händer någonting. Ni är inte med varandra, utan ni är på varsitt uppdrag och varsitt håll. Så här. Vi säger att ni är på rymdstationen och så ska ni öppna varsin där. Och sen så händer det någonting och så bryts kommunikationen. Och sen måste ni hitta varandra igen, men ni kan liksom inte samtala med varandra. Det hade varit skitläskigt om det hade hänt. Och coolt. Det hade varit skitcoolt. Ja, men det är också så här att jag hoppas verkligen att de utforskar det här med co-op i spel lite mer nu än vad som sker. Ja, det var något som vi hade hoppats på redan i Watch Dogs, när jag och Oliver hade suttit och spekulerat. Och vår fantasi gick ju helt vilt till med det spelet, och det var hela anledningen till att vi var hypade på det också. Var ju det att när de introducerade så, efter den första trailern där, när man fick se den här ena personen stå uppe på något hus och så titta på den andra spelaren som åkte bil. Och då var jag så här, ja, men de satt i samma game. Och då var det liksom så här, bara, what? Du vet. Och då tänkte man så här, tänk om det är så att den här killen som åker bilen, han är på ett uppdrag medan jag med den andra är på ett annat uppdrag, och så kanske vi måste samarbeta på håll, och misslyckas jag så måste man liksom ändra planen och allt sådana där grejer. Eller det är att mitt uppdrag är bara att liksom staka honom och försöka få en information eller någonting. Nu var det ju inte så i riktiga Watch Dogs, utan det multiplayer-läget var ju ganska så här nedbantat mot vårt vår idé var. Och nu kommer min spelkonsultgrej igen. Bra. Och samma sak nu i Assassin's Creed Unity är det också det att du begränsas fortfarande till samma uppdrag. Liksom att, men nu ska vi gå in i det här huset och smygmörda allihopa när vi är fyra stycken som stampar runt. Men varför inte försöka göra så att när vi har co-op är att liksom att vi har... Ja, men ta till exempel ett spel som GTA. Om det skulle finnas co-op i ett spel som GTA och vi ska göra någon heist på en bank. Då är det inte bara en person som gör en grej, utan det är flera olika variabler runt den här heisten som ska göras. Och att alla, vi säger att man är kanske tre pers och alla tre har olika uppgifter för att få det och liksom och lösas. Det hade ju varit hur cool som helst om man hade kunnat göra det. Verkligen. Att man har inte, man försöker ju liksom inte riktigt utforska co-op mer än att sätta in två personer bredvid varandra och ha kul liksom. Ja, men det är lite det jag tänker på i Dead Nation också, det är lite på samma grej, att man sätts in i världen liksom och så helt plötsligt kommer den till och det är co-op liksom. Ja, eller typ som alla Halo-spel någonsin. Ja, men typ som alla co-op-spel någonsin. Ja, det är sant. Det här var faktiskt Gears nytt med det, för att det var faktiskt... LOL! Det var ju faktiskt det att din co-op-partner var ju inte bara Marcus Fenix gånger två, utan du var faktiskt en karaktär som var av vikt. Storymässigt alltså. Sen så gjorde man ändå samma saker som alla andra hela tiden. Men ändå. Ja, Gears är en bra serie alltså. Det borde du spela. Du tycker det? Pinsamt att missa. Så kan jag, ja, apropå pinsamma spel att missa, att jag inte fångade tidigare. Nej, eller? Nej. Vi kanske ska börja runda av hela avsnittet kanske. Ja, det kanske vi ska göra. Ja. Gud, vad mycket vi har flummat runt. Du. Vi? Vadå jag? Var fick du vi ifrån? Jag lägger all den här skulden på Emma. Ja, okej. Jag kan vara med på den mobben. Ja, det var någon som började med in och ut och allt det där. Nu har det någon helt annan betydelse på det där. Det spårar en ut. Hur ni tolkar det är er grej. Det spårar ur efter det. Men vi finns på spelsnack.com och där kan ni hitta länkar till Facebook och YouTube och iTunes och och vi finns även på loading. Och sen så finns Jimmy på loading och Emma finns på loading. Och... Vart finns du, Jan? Jag finns överallt och ingenstans. Oj. Jag finns jävla mystisk. Oj, Johan. Nej, men vi har ju till och med en omsida på våran spelsnack.com där ni kan se länkar till alla möjliga saker. Så där hittar ni oss också. Men vi finns ju på Twitter allihopa, förutom Robin nästan, tror jag. Jo, jag fick på Twitter. Det är bara det att jag ignorerar skiten. Nej, men jag såg dig idag. Ja, jag började följa dig idag. Ja, Robin har skapat en Twitter för att kunna ignorera det. Jag tror jag läser mest på Twitter än att skriva. Jag brukar retweeta Jimmy Friends så bra. Ja, jag vet. Jag är ju verkligen så här... The Tweetmaster. Och jag går in på Twitter bara för att påminna mig om varför jag inte gick in på Twitter förut.
Så är det. Och den anledningen är... Ja, det är bara, jag tycker att det är onödigt. Sen, eller jag har ingen användning för det. Så är det. Ingen kom på någon användning heller, så jag är nöjd. Ja, men Twitter är jättebra för spelnyheter och allting. Man följer för mig, alltså. Folk. Det var det som var specifikt. Ja, men vadå? Du kan ju säkert hitta saker på Twitter som intresserar dig. Ja, fast jag har ändå provat. Jag ändå, det är ungefär som Vines, helt värdelöst. Vines är hur kul som helst. Helt värdelöst. Det är 6 sekunder av awesomeness. Det är YouTube för hyperaktiva människor. Det är perfekt för Jimmy. Ja. Det kan inte gå 3 sekunder innan man har glömt bort att han har sagt Gears nyligen. Bara för Vines finns, det betyder ju inte att YouTube har försvunnit. Nej. Men det är samma sak som Facebook. Det är också, bara för Twitter finns så har inte Facebook försvunnit. Nej, men det är ju två helt olika saker. Twitter är ju mer intressant än Facebook. Ja. Ja, det är det. Fast Facebook är inte så intressant heller. Twitter kan du ju faktiskt följa personer du bryr dig om. Och på Facebook har du en jävla massa vänner som du inte ens vet vem det är. Ja, på Facebook har du far och mormödrar som skriver carpe diem 24. Åh, hjälp. Det har inte jag. Jag har typ inga släktingar på Facebook. Vad du för jävla uppväxt. Men det är jätteintressant nu inför valet så här med Facebook-vänner och så. Nu ser man vart de står politiskt allihopa. Ja, eller hur? Då kan man radera helst. Ja, eller hur? Man blir inte klok på dem. Man vet. En inskränkt kodegubbe borta. det är relativt lite politik på mitt flöde. Jag har bara massa centerpolitiker. Ja, det börjar bli en person. Alla mina är en person som lägger upp allting. Jag har ena hälften som nu som har skrikit att polisen i Malmö har använt övervåld, och så har jag andra hälften som säger att vänsteraktivisterna är våldsamma. Jag har nog mest som är på polisens sida faktiskt. Byt vänner. Ja, men det är en person och Felix. sen så kommer ju den personens vänners saker kommer upp på flödet också. Visst. Men går det inte några inställningar att ta bort det? Jo, det finns det. Inte. Det är möjligt. Visst, tänker du också intressant. På Felix, Johan? Ja, men det är Felix. Ja. Oh, nu börjar vi hänga ut folk. Ja, men jag använder faktiskt inte hans efternamn. Jag har sagt något efternamn. Ja, men vi kan lägga ett ta bort över det. Vi har inte sagt något efternamn. Ja, men det vi, är kan säga, vi kan säga att internet-nick så blir det ännu enklare. Hur? På den här sidan kan du hitta honom också. Men han finns ingen som slänger på sig. Då har du länk till Facebook. Nej, men det har ju något med... Alltså, det är liksom så här är det ju. En sida har ju inte helt rätt, så enkelt är det ju. Nej, men på samma gång också, så bara för att någon person i mitt flöde har en annan politisk åsikt, så är det inte som att jag måste unfrienda honom. Jo, men, jag gör hela tiden. Det är bara intressant. Jag behöver ingen sån ursäkt. Ja, internet. Jag borde bli mer politiskt aktiv i S, utropstecken. Ja, precis. Satanistisk initiativ. Alla ska ned. Det är riktiga grejer. Det var faktiskt ganska kul. Det viktiga var att alla slog på alla. Tacka oss för det. Precis. Jag är lite besviken på att de inte gjorde några uppdateringar under branden i Sala. Alltså de kunde ju slå på stort där, alltså. De kanske inte ville. Ja, men typ. De kunde ha gjort en parodi på den där Miljöpartiet-bilden ju, du vet. När de sa att, ja men när de hotade när de skrev om det här med att vi måste tänka på miljön för att det är liksom sån här risk. Alltså de kunde ta den bilden och skriva något eget över visst. Det. Ja, visst. Hur missar man den chansen? Eller bara tagit en bild på branden och skrivit "And so it begins". The great battle of our time. Helvetet börjar här. This is an economy. Varför kom det ifrån? Så dåligt. Du bara försöker få oss att fnittra eller någonting. Nej, det ska jag aldrig göra. Sånt gör inte jag. En in, en ut. Nu slutar vi. Hej då. Seriöst? Ja, vad? Seriöst? Du sa ju, nu slutar vi. Ja, vi ska sluta, men jag skulle säga... Men inte allvar. Vad ska du säga nu då? Men, Johan, en in, en ut. Ja, en in, en ut. Nu är det slut. Hej då. Okej. Nu ser vi alla hej då på 3. Som Teletubbies. Ja, som 3. Ja, som 3. 2. 3. Hej då. Bye bye. Hej.
det är nog bara Sverigedemokraterna som löser det här. Ja. Men de kör ju på samma grej, eller? Den är inte riktigt. Det måste gå jämnt ut. Åh oh, gud, förlåt. Nu förstör det. Det är ju genialiskt. Den är inte vårt. Åh, herregud. Oh, jag känner mig bruten. Den nya toppolitiken. Jag känner mig trasig. Jag vet inte vad jag skrattar. Jag gör både och på samma gång. Jag såg ut på en Jimmy har gått sönder. Jimmy har officiellt gått sönder. Är det här fnittret ni har pratat om? Är det det som kommer nu? Åh gud, jag har mat. Du upplever det just nu. Fast jag blir helt varm. Det är min standard. Jag är varm. När falsetten börjar komma, då är det då illa. Fan, alltså, det var träning för en vecka det där. Ja, eller hur? Där. Jag ser på mina ljudvågor att de gick upp. Det här är så jävla PK alltså. Oj. En ut. Okej, okay, nej. Uff. Nu hade vi skrattat i 2 minuter. Jag känner att det där kan nog bli en sån här som jag lägger på slutet, va? Ja, det kan eventuellt bli. Eventuellt. Tiny bit of chance. Okej. Okay. Jo, vad... Jag kan börja om med den här historien. Ja, precis. Ja, gör det. Jag kommer på säng. Nej, jag kan inte börja först. Någon annan måste börja först. Men okej, okay, jag kan... Jag kommer ihåg den gången Jim hade problem med ditt kollat ut. Okej, okay, Emma får rädda oss. Nu är det dags att lägga band på er själva, känner jag. Det är svårt att göra det när tårarna rinner. Nu låter Jimmy som Darth Vader också. I am your father. Bajs. Nu var Johan hysterisk som före. Han var typ 2 sekunder före. Johan. Ja. Hur går det för dig? Jag sa 10, inte 9. Men jag sa på 10. Alltså, vänta, vi måste reda ut det här. Säger ni precis när den ändrar eller när den har varit? Exakt när den ändrar, ja. Okej, okay, fine. Jag uppdaterar klockan. Ja, gör det, för det känns som att Albert Einsteins relativitetsteori börjar kicka in ordentligt här. Okej, så. Men Johan bor ju lite lägre ner också. Så det... Är ni redo? Tiden i Malmö. Okej, vi kör en på 55. Bajs. Nu lät det bättre. Nu lät det mycket bättre. Ja. Jag, alltså Jimmy, dig räknar med allt det 10 sekunder efter. Det är ingen fara. Vadå 10 sekunder? Alltså, satelliternas tidsrymd går fortare. Ja, men vi kör en på 15. Ja, okej, 15 också då. 3, 2. Bajs. Nu var Johan för igen. Bara så här, lite snabbt. Okej, alla kör på 25. Bajs. Och... Nu är klockan 25. Ja, precis. Jag vet inte, Johan. Det är jättekonstigt. Vad är du för skaffa för jävla speedoklocka? Johan kanske ska starta om Mumble. Han kanske ligger före. Men vänta, Johan, har du den där stora klockan? Johan? Han har försvunnit. Han försvann, han kroppade ut Mumble. Jaha, okej. Okay. Rage quitta. Ja. Fuck this! Men, det är en bajstest. Johan, har du den stora klockan eller den vanliga? Den stora, men det är ingen skillnad. Ja, men jag tänker att det kanske gör skillnad. Men du har inte gjort det förut. Ah, ja. Ja, vilket mysterium. Mm. Ah, är den till, eller? Ja, jag uppdaterar min klocka igen. Nu vill jag synka med Johans braiga framförklocka. Lol, klockan växlar inte automatiskt mellan normal och sommartid. Det spelar ingen roll. Vi går på sekunder. Jo, precis. Men kommer nej, det här vi kör bajstest på en timme sen då. Bajs. Alla kör på 25 bara. 20.00 eller 21.00? Det som är där. Vad menar du då? Ja, men behöver vi göra ett till bajstest? Ja,
Okej, okay, då gör vi ett till. Då gör vi två stycken på raken och så sätter vi dem. Vi bara nöjlar dem. Vi bara boys med all jävla kraft vi bara kan. Alla på. Ja. Då kör vi på 50 och nästa 55. Boys. Boys. Nej, men titta vad utmärkt. Det löste sig. Johan satt säkert helt tyst där. Jag vill inte vara problemet. Problemet. Eller typ här, jag säger väl en sekund efter. Kör på en sekund senare istället. Då jävlar är vi redo alltså. Fy fan. Taggade. Taggade till 1000. Funkar de förresten? Funkar de? Skulle vi ta en till? Nej. Vi har pratat med någon annan tror jag. Jag tänkte fan, nu missar jag bajset. Ja, nu börjar vi. Come the poop it. I'm ready. Yes, my body is ready. Kör jag då. Jag ska väl förvränga rösten och avbryta alla. Förställ och avbryt. Förställ och avbryt. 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 Fan vad jobbar du här. Avbryt. Penis. Vi körde bajstester nyligen, Johan, inte penistester.